Panelen är på plats och vi ska påminna oss både vad som har hänt utrikes och inrikes, inte minst där Kristdemokraterna nu har tagit draghjälp av Bert Karlsson. Ja, de ligger ju helt värdelöst till i opinionsundersökningarna, och då tänkte jag så här, om Bert kommer med på tåget, då kommer det funka. Men hur ambitiöst är det där egentligen? Så här sa Ebba Busch Thor i Nyhetsmorgon för några dagar sedan. Men du tycker inte det är något problem i det med den bakgrunden han har, och så då att just integrationsfrågor och invandringsfrågor är en av de viktigaste nu under valrörelsen? Och sjukvården och äldreomsorgen. Och där kommer vi prata mycket. Mycket av de utfrågningarna kommer att kretsa kring det. Sen är jag jätterak med att jag håller inte med Bert om allting. Och han håller inte med mig om allting. Men jag är jätteglad att han ställer upp på detta. Ja, hur tänkte de här egentligen? Vad har ni för synpunkter? Alltså Bert Karlsson är ju den som förde in högerpopulismen parad med rasism i svensk politik. Tycker man att det är bra, då är det här ett smart drag, att ta draghjälp av honom. Jag tror dock inte att det är så himla bra för svensk demokrati, men om Kristdemokraterna vill gå den vägen och tror att det är det som kan möjligen få dem att rädda sig kvar över 4%, så lycka till! Karlsson betecknar inte sig själv som rasist, och han hävdar däremot att han kommer ta KD upp till 8%. Ja, lycka till, säger jag. Ebba Busch Thor sa i en intervju när hon fick frågan just om det här inte var lite väl desperat, så sa hon: det finns ingenting vi kan göra nu som inte framstår som desperat. Och det är i och för sig sant, men det innebär inte att det inte är desperat. jag tror att Kristdemokraternas stora problem är att de inte har... Alltså, de här barrierar ju både människor som gömmer flyktingar och människor som är konservativa. Och sen så har man under Ebba Busch Thor slagit in på den här mer konservativa falangen. Med det ena, det började ju i Almedalen när hon menade att man skulle kunna avvisa människor som betedde sig mystiskt eller man misstänkte hade varit IS-krigare. De skulle inte släppas in i landet. Och man undrar, jag frågade henne efteråt, att vad ska man göra med dem då? Ska de vara kvar på Arlanda ett par år eller ska de åka till Guantanamo? Det hade man inte tänkt på. Så att den här populistslagvägen, den gick de ju in på för länge sedan, och den har inte varit framgångsrik. Men alltså, jag tycker fortfarande att man ska man ska vara väldigt försiktig innan man avfärdar alltså Bert Karlsson alltså som en populist. Alltså, han må vara en aning tokig. Han är populist, men man vet av han kan ju ha. Nej, men alltså, han har ju alltså, han är också en väldigt framgångsrik entreprenör. Populist, absolut. Så är ju vänsterledaren. Men du menar att det kan få effekt i greppet? Menar alltså, jag menar, han har som få lyckats med det mesta han har företagit sig med hans företag, med bingon, med dansband, med flyktingboenden senast. Alltså, det han har framförallt är ju det här med timing. Han har en känsla för vad folket är intresserade av för tillfället. Så jag tror att, alltså, även om det utstrålar desperation där från Kristdemokraterna, så tror jag att det här är ett sätt att faktiskt nå ut på ett annat sätt. Alltså, du har helt rätt i det här med företagsamheten. Det måste jag också säga, och det måste jag ge honom. Men däremot så kan man verkligen säga att han har lyckats i politiken, med tanke på vad som hände i Ny demokrati sen efteråt. Ja, men å andra sidan, alltså, de lanserade partiet i februari. I april bestämde de sig för att ställa upp i valet. I september fick de 7% av rösterna. Jo, men, alltså, det är ju... men vad hände sen? Det var ju en plågsam död där den ena efter den andra sa det ena konstigt efter det andra. Och men här finns ju en partistruktur som har en lång historia. Absolut. Men jag tror fortfarande att det är det här valet som Kristdemokraterna har gjort. Och jag tycker egentligen att det är jättekonstigt att det inte finns plats för ett kristdemokratiskt parti i Sverige. Inte minst med den höga invandring vi har, och med de människor som har mycket värden kring familj. Där borde man ju ha kunnat attrahera väldigt många väljare. Så att, ja. Och det är väl det som egentligen är det konstiga, att de inte har valt den andra vägen. Alltså, när det finns Sverigedemokraterna som är socialkonservativt, främlingsfientligt, rasistiskt parti som tar de väljarna. Det finns Moderaterna som är ett liksom, liberalt högerparti, hårt för ett liberalt. Det borde finnas möjlighet för det som är, alltså, de som är människor som är höger, men ändå, som du säger, gömmer flyktingar, har goda värderingar. Men om vi vänder och det på borde finnas det. Då, vad har Bert Karlsson för idé med det här samarbetet? Varför skulle han vilja gå in och jobba med det? Ja, för han skulle ju inte göra någonting om han inte tjänar på det själv. Det har jag svårt att tro. Nej, men fast jag tror han är roligare. Bert Karlsson har väl hur många idéer som helst om hur man ska förändra sig. Har du aldrig haft honom i din telefon den här gången? Oavbrutet. Frågan är ju dock om de kommer klara 4%-spärren. Du var ju med om en intressant övning igår också, att du fick vara med och bilda regering på låtsas utifrån ett fiktivt resultat. Ja, precis. Ja. Där hade Kristdemokraterna åkt ut, kan jag säga. Det hade
det finns även Miljöpartiet. Mm. Det var en tillställning. Vad blev det för regering då? Nej, men jag trodde att det skulle bli en moderatledd enpartiregering. Men... Det är alternativ två. Ja, men det är vilka siffror man än, om man tittar även bara nu på opinionssiffrorna så ser man ju att matematiken talar ju för att blockpolitiken är död. Det måste till någonting annat och då kommer riksdagen att få mer makt, ta makt från den regeringen som den har nu. Så att det kommer men bli... Men det hänger på... Får vi fortsätta av det här? För det här är lite kul. Ja, men du är ändå magister. Det första alternativet kanske är att budet går till Socialdemokraterna och köra själva. Mm. Om de inte lyckas göra en regering, ja, då går det över till Moderaterna. Mm. Och de har större förutsättningar att köra själva. Eftersom de kan tänka sig ett stöd från Sverigedemokraterna kanske. Går vi en ny tid? Ja. Jag tror absolut att vi går en ny tid. Jag tror att det är bra också. Alltså det som den blockpolitik som ju har funnits länge men som ju cementerades under alliansbygget, den har ju inte varit bra för Sverige. Alltså den har ju inte gett möjlighet till att skapa de där breda, långsiktiga. Sen är det klart att varje regering vill ju helst ha så tryggt stöd som helst i riksdagens kammare och då vill man ha så många som möjligt inne i regeringen. Men jag är helt övertygad om att det vore bra för Sverige och lite bra för politiken att vitaliseras och tvingas samarbeta i fler frågor. Ja. Frida, vill du lägga in ett sista ord i den? Alltså, jag tycker det är alltså med Socialdemokraterna som ni säger och frågan om att gå själva där. Det är ju en uppenbar utestående svar från Socialdemokraterna när det gäller just möjligheten att ta passivt stöd från Sverigedemokraterna det här i en sån situation. Och det är ju, tycker jag, någonting som vi borde sätta större press på Socialdemokraterna det kommer framöver. Det kommer ju bli en enorm svekdebatt om det inte blir en helt ny ordning, så att säga. Därför att alla har bundit upp, eller för många har bundit upp sig för hårt med vilka de absolut inte ens kan tänka sig stöd av, regera med stöd av. Så det blir ett spännande val. Så är det. Och då lämnar vi inrikespolitiken för ett ögonblick och vänder oss mot USA. Vi såg en förskräcklig ytterligare skolskjutning här förra veckan. Trump träffade ju flera av dem som var drabbade, både ungdomar och föräldrar till avlidna barn. Och ett av förslagen var att han skulle beväpna lärare. Dolda vapen för speciellt utvalda. När man träffar, det är 14 elever, 3 lärare som blivit avrättade inne på en skola. Och lösningen är att föra in mer vapen i skolan. Det är ju svårt att... Det är ett amerikanskt samhälle. Vi kan inte förstå det. Vi kan inte förstå Trump och vi kan inte förstå ännu mindre förstå att det faktiskt är så att nästan majoriteten har röstat fram honom eller i alla fall med det valsystem man har då. Han är en legitim president. Och om Obama inte lyckades göra någonting åt detta under sin tid och med de vindar som blåste då, så kan man säga att jag betvivlar att Trump kommer att kunna göra det. När han pratar nu om bättre bakgrundskontroll så undrar jag, vad är det man ska kontrollera när det gäller just skolskjutningar? Det man brukar kontrollera är ju då om man är tidigare straffad och så vidare. Men man kan inte gå in i sjukjournaler och man kan inte gå in i människors huvud. Och jag tror att många av de här skolskyttarna, de har ju inget rekord innan. Men alltså, det här är ju uppenbart att det handlar om att han vill ge någonting till de anhöriga och de som verkligen drabbas av det här. Men å andra sidan är det uppenbart att vi har ett valår i år igen i USA och republikanerna styr kongressen. Många republikanska kongressledamöter är beroende av stöd från den här mäktiga vapenlobbyn. Mm. Så jag har väldigt, väldigt svårt att tro att det kommer hända någonting substantiellt med den här frågan. Man har, möjligen att det blir en liten debatt med den här prylen som kan förbjudas så att man kan förvandla halvautomatiska vapen till helautomatiska. Men då kan man ändå köpa ett halvautomatiskt vapen om man är 18-19 år och inte har ett rekord, men man kan väl döda rätt många med en älgstussare också. Alltså, det är inte det som är problemet. Men jag tror, det är många gånger jag har tänkt under de här senare skolskjutningarna under Obamas tid, men nu då? Och då har det aldrig blivit något, så att jag ser inte varför det skulle kunna bli någonting. Men alltså att de har högre åldersgräns för att köpa alkohol än att köpa ett vapen i USA. Det tycker jag säger precis det finns, allt. Diskussioner som vi kan vara säkra på kommer fortsätta även det här bordet längre fram. Om vi vänder oss till Sverige igen. Skolverket gjorde en kartläggning av sambandet mellan resultatet på högskoleprovet och betyg. Kommunala skolor jämfört med friskolor. Och resultatet blev att friskolorna presterade något sämre. De eleverna som kom från gymnasiet
på högskoleprovet men ändå hade bättre betyg. Med sig från gymnasiet. Ja, och det här upprörde inte minst Skolverkets generaldirektör Anna Ekström. Hur ser ni på detta? Så det är ju absolut ett problem att det ska spela roll vilken typ av skola man går i för möjligheten att få bra betyg. Men jag tycker att Anna Ekström kanske överdriver lite grann här. Hon uttalar sig om att det här är helt oacceptabelt. Och jag tycker hon har ju också haft en tendens att glida in lite grann i populistiska fåran här när det gäller vinst i välfärdsdebatten. Och känns lite grann som hon misstänkliggör friskolor och privata entreprenörer inom välfärdssektorn. Det var väl det hon gjorde. En undersökning i Rättan valtid då? Eller? Ja, men jag tycker hon får vara lite försiktig här med just hur hon uttrycker sig i den här debatten. Men absolut, det är en viktig fråga och det är jättebra att hon tar diskussionen med friskolorna om det här. Men jag tycker man får hålla proportionerna lite grann. Det var ju inte jättestora ändå skillnader i den här undersökningen. Om man har idén om att det inte spelar någon roll vilken ägandeform det är på en skola, om det är en kommunal eller om det är en fristående skola, så måste man också kunna ställa samma krav på den fristående skolan. Och det som händer nu och det som undersökningen visade, även om det inte var jättestora skillnader, var att fristående skolor bedömer nationella proven bättre. De ger bättre betyg utifrån bedömningen till nationella proven, men deras elever klarar sig sämre på högskolan, alltså får sämre kunskaper. Och det betyder ju att de använder betyg. Det är en betygsinflation i fristående skolor. Dessutom så plockar de ut miljon efter miljon efter miljon av skattepengar i rena vinster, många fristående skolor och skolkoncerner. Är det så att man vill ha fristående skolor som man tycker är en viktig del av utbildningen, då får de skärpa till sig lite. Då får de sluta underminera sig själva, om man nu vill vara en del av marknaden. Mm. Jag har inte läst hela undersökningen och det borde jag ha gjort, men det har jag inte gjort. Men det jag är intresserad av, jag tycker inte att det är någon hemlighet detta med att vissa friskolor sockrar betygen för att locka till sig lärare, så det förvånar mig inte. Men däremot inbillar jag mig att det i hela det här materialet finns skolor som drar upp respektive drar ner statistiken och att det finns friskolor som sköter sig väldigt bra. Och det är ju det som blir konstigt nu. Då måste man ju ha en diskussion om, precis som inom vården, med vinster inom vården. Det finns privata vårdgivare som skär guld med täljkniv och som fifflar med systemen. Men det finns andra som sköter sig. Och det är ju de där andra som ska bort. Vi ska inte ändra hela systemet. Mm. Ja, och så man skulle behöva granska de här siffrorna närmare och titta på vilka skolor är det som utmärker sig. Och sen ska de dra sig i örat. Ställa sig skambrån. Skämmas. Kan vi bara snabbt enas om att det här pannkaksförbudet som råder i Malmö, att de måste ta bort det? Ja. Det handlar alltså om att eftersom man inte kan göra allergivänliga pannkakor så ska ingen få pannkakor. Vet du, jag blev så himla glad för jag trodde att det var liksom ett vegetarianupprop. Alla de här föräldrarna som har sagt att barnen måste äta kött. De har helt plötsligt ställt sig på den vegetariska sidan och kräver pannkakor till barnen. Det tyckte jag var lite kul. Men du hade du fel, för det var inte det. Nej, det var inte det, men jag tycker man ska få pannkakor. På andra sidan, om man nu får närproducerade, allergianpassade pannkakor i Malmö som en konsekvens av det här, så tycker jag att det är det fantastiskt bra. Är pannkakor särskilt näringsrik mat? Det är gott. Ungarna måste få lite roligt på skolan. Hur äter ni era pannkakor med grädde, sylt? Jag äter inte pannkakor. Jag är halvdanska. Det är snart tillbaks. Då kommer Johan Grådvall hit. Och så ska vi berätta mer om Let's Dance-tilltagarna. Mer pannkakor.